Välkommen! Välkommen! Hej! Sune heter jag. Välkommen heter jag. Till Jonssons ateljé. Hallå, hallå. Hej, hej för dig. Välkommen. Ränger igen. Välkommen. Hej. Välkommen. Varsågod, Göte. Vad roligt att se så många trevliga människor här. Var har ni kommit? Ni kan ju vara från Mellus. Nej, det är hela Närke i stort sett. Ja, ja. Mm. Ja, Eva vinkar där borta. Ja. Det är jätteroligt att ha er här allihop. Jag tänker på prosten när han var ute och gick i sitt kära samhälle bland sina samhällsbor. Och så mötte han torparen. Och torparen han tog av sig mössa och så. Ja, sa han, jag ville bara höra hur det står till med prosten. Ja, ja sa prosten, det är inget vidare, måste jag säga. Jag har faktiskt gått och tappat bort min goda aptit. Ja. Ja, så torparen stod och tänkte en stund och så sa han så här att ja, bara det inte blir någon stackars fattig fan som får tag i den, för det har det inte råd med. Nu tänker jag lite oanständiga tankar. Jag tänker på han, gubben som kom utifrån bolaget. Klockan var 5:05 och han hade lagom kommit in och fått en liten flaska. Hur stor då var det? Så där ungefär. Ja, och stoppade i bakfickan. Och så var, han var så nöjd. Han var så glad. Och så var det ju det. Ni vet hur de där isvalkar ser ut. Han kom ut och han trattade på baken direkt. Säger han. Och vart sitter han så alldeles still där. Och så kände han att det var någonting som blev blött. Säger han. Bak till. Jag satt länge där och kände efter, men så gode Gud, må det vara blod, så. Jag tänker på en dikt uppifrån Norrland som heter Cykelåkaren. Han trampar sin cykel på landsvägens is, den kluriga gubben Lasse. Han kommer ifrån grannen som slaktade en gris och på styrstången hängde en kasse. I den låg en lever och två flaskor blod. Och nu skyndade han hemåt till fruga. Han drömde om lever och blodpalt så god på bordet där hemma i stuga. Men så vinglade han till och så kom det en bil och krossade hans dyrbara kasse. Och fasa står bil för han blick och still, för det är blogen på vägen där kravlar Lasse. Du måste till sjukhuset, skynda dig. Kom, här är blog överallt, kära snälla. Och strunt i blogen, där kan fälle vara. Kom hit och hjälp mig att leta på levern istället. Det är ju så här att beröm kan man få av olika slag. Jag blir väldigt fascinerad när någon sjunger väldigt bra. Och det är ju inte så konstigt kanske. Jag avundas lite grann. Men det var ju en gubbe... Han var ju så fascinerad av sin kyrkokör och han tänkte att ja, han höll på att bubbla över. Han hittade inte ord för att berömma dem. Men till slut så kom det ur alltihop att ni sjunger som änglar era jävlar, sa han.